Lektion 1. Shoppingstrategier. Hej Anna, jag hörde att det är mindre trångt i det nya köpcentret än i butikerna i centrum. Låter bra. Ska vi göra en shoppingtur dit i helgen? Absolut. Jag måste hitta lite nya kläder för säsongen. Jag också. Dessutom har jag velat kolla in den nya bokhandeln. Och jag har hört bra saker om det. Vilken typ av böcker gillar du? Jag älskar fiktion, speciellt mysterier. Hur är det med dig? Jag föredrar facklitteratur, särskilt biografier och historieböcker. Det är intressant. Vi kan dela med oss av våra fynd efter vår resa. Definitivt. Och vi kanske kan ta lite lunch på foodcourten. Bra idé. Det kommer att bli en rolig dag ute. Vill du samåka? Ja, det vore bekvämt. Låt oss planera för lördag då. Lektion 2. Viktigt att packa. Morgon Anna, jag har precis kommit tillbaka från min resa och nu vet jag vikten av att packa det nödvändigaste i min handbagage. Det är fantastiskt att höra. Vilka väsentligheter tyckte du var viktigast? Jag insåg att ha en bra bok och snacks gjorde stor skillnad under flygningen. Absolut. Snacks kan verkligen hjälpa till att fördriva tiden. Packade du något annat? Jag packade även med en resekudde och brusreducerande hörlurar. Smarta val. Komfort är nyckeln på långa flygresor. Säkert. Jag önskar att jag hade tagit med en påfyllningsbar vattenflaska också. Det är ett bra tips. Att hålla sig hydrerad är så viktigt. Jag kommer definitivt komma ihåg det till min nästa resa. Vad brukar du packa? Jag inkluderar alltid ett litet första hjälpen-kit och en powerbank till mina enheter. Det är utmärkta idéer. Jag överväger att lägga till dem på min lista. Lektion 3. Stranddagsplaner. Hej Anna, med det varma vädret kunde vi också gå till stranden och ta ett dopp. Åh, jag älskar stranden. Det är en bra idé. Det ska bli kul att koppla av i vattnet och njuta av lite sol. Absolut. Har du någon favoritplats på stranden? Jag gillar verkligen Sunnikov. Vågorna är perfekta för simning. Jag har hört bra saker om Sunnikov. Vi borde packa en picknick också. Bra förslag. Snacks gör alltid en stranddag bättre. Vilka är några av dina måste ha snacks till stranden? Jag älskar att ha med färsk frukt och smörgåsar. De är lätta att äta. Det är perfekta val. Jag brukar packa chips och lite dryck. Låter läckert. Låt oss kolla vädret och planera för denna helg. Lektion 4. Skydda affärshemligheter. Morgon Anna, jag läste om vikten av att skydda våra affärshemligheter. Jag kunde inte hålla med mer. Våra affärshemligheter måste alltid skyddas. Exakt. Om konkurrenter får tag i dem kan det skada vår verksamhet. Vad är några sätt vi kan skydda våra hemligheter effektivt? Jag tror att det är viktigt att införa strikta åtkomstkontroller. Det är en bra poäng. Att begränsa vem som kan se känslig information är avgörande.
Vi bör också utbilda anställda i sekretesspraxis. Definitivt. Att utbilda dem om riskerna är nyckeln till förebyggande. Och vi kan använda sekretessavtal för alla som arbetar med oss. Ja. Det lägger till ett extra lager av säkerhet till vår känsliga information. Låt oss schemalägga ett möte för att diskutera dessa strategier ytterligare. Lektion 5. Njut av utomhus. Hej Anna, på de kvällarna är jag hellre ute med vänner än fast hemma. Det förstår jag helt. Att vara utomhus är så uppfriskande. Exakt. Det är därför jag försöker få mina läxor gjorda snabbt. Smart drag. Har du någon favorit utomhusaktivitet? Jag älskar stjärnskådning. Det är något magiskt med natthimlen. Stargazing låter fantastiskt. Jag tycker om att campa och steka marshmallows. Camping är kul. Har du varit på några minnesvärda resor på sistone? Ja, jag var på camping förra månaden. Vi såg så många stjärnfall. Det låter otroligt. Jag skulle gärna åka på camping med dig någon gång. Definitivt. Vi borde planera en resa tillsammans snart. Jag tar med snacks och ett teleskop för stjärnskådning. Lektion 6. Flygvärdinnornas roll. Morgon Anna, jag tänkte på rollen som flygvärdinnor under flygningar. Det är ett viktigt jobb. En bra flygvärdinna är så tröstande. Jag håller med. De hjälper till att göra flygupplevelsen trevligare. Exakt. De vet hur man hanterar svåra situationer med lätthet. Har du någonsin haft en flygvärdinna som verkligen imponerat på dig? Ja, en gång gick en flygvärdinna utöver det vanliga för att hjälpa en passagerare. Det är underbart. Vänlighet kan verkligen göra skillnad på resor. Absolut. Det skapar en välkomnande atmosfär på flyget. Jag tror att deras träning förbereder en väl för olika utmaningar. Säkert. De hanterar nödsituationer lugnt, vilket är avgörande. Låt oss uppskatta allt hårt arbete de gör nästa gång vi flyger. Lektion 7. Fördelarna med yoga. Hej Anna, jag har utövat yoga regelbundet och det har definitivt förbättrat min flexibilitet och balans över tiden. Det är fantastiskt. Yoga kan göra en sådan skillnad i fysisk hälsa. Absolut. Jag har märkt att jag kan nå djupare sträckor nu. Det är fantastiskt att höra. Har du en favorit yogaställning? Jag gillar verkligen trädet. Det hjälper till med fokus och stabilitet. Trädställningen är underbar. Jag gillar den nedåtgående hunden för att sträcka på ryggen. Ja, nedåtgående hund är bra för att lindra spänningar. Hur ofta tränar du? Jag försöker göra det 3 gånger i veckan. Det hjälper mig verkligen att slappna av. Det låter som en bra rutin. Jag siktar på minst 4 gånger i veckan. Imponerande. Har du testat några yogaklasser online? Ja, jag hittade några som jag verkligen tycker om. De erbjuder stor variation. Lektion 8. Globalt samarbete.
Morgon Anna, jag tänkte på hur vi behöver globalt samarbete för att mildra effekterna av klimatförändringarna. Jag håller med. Det är en brådskande fråga som kräver en enad insats från alla länder. Exakt. Ingen enskild nation kan lösa det ensam. Vi behöver delade resurser och kunskap. Samarbete är nyckeln. Vilka initiativ tycker du är mest effektiva? Jag tror att projekt för förnybar energi kan få en betydande inverkan om de delas globalt. Det är en bra poäng. Det är viktigt att övergå till sol- och vindenergi. Att skydda skogar och biologisk mångfald är också avgörande för att upprätthålla vår planets hälsa. Definitivt. Skogar fungerar som kolsänkor, vilket är avgörande för att minska utsläppen. Det är uppmuntrande att se vissa länder ta ledningen i dessa ansträngningar. Ja. Vi bör alla stödja politik som främjar hållbarhet och bevarande. Absolut. Varje liten handling bidrar till en större förändring. Lektion 9. Att fullända vår måltid. Hej Anna, jag tänkte på våra middagsplaner. Vad sägs om en sallad? Bra val. Kan vi lägga till kyckling till det? Naturligtvis. Grillad kyckling skulle vara jättegott. Några preferenser för grönsaker? Jag älskar att lägga till körsbärstomater och gurka. De är så uppfriskande. De är perfekta. Vad sägs om lite avokado för krämighet? Ja, det låter fantastiskt. Avokado ger också en fin konsistens. Ska vi ta med några nötter för krunk? Definitivt. Mandel eller valnötter skulle fungera bra. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Ska vi göra en dressning? Bra idé. En enkel vinägret skulle komplettera salladen fint. Låt oss göra det tillsammans. Att laga mat är roligare som ett lag. Lektion 10. Matlagningens framtid. Morgon Anna, jag läste om hur matlagningen kan förändras i framtiden. Verkligen. Vad fick du reda på? Det verkar som att vi kanske inte behöver laga våra måltider alls. Det låter spännande. Vad kan ersätta matlagning? Vi kanske kan bara trycka på knappar för att beställa mat från en maskin. Det skulle vara bekvämt. Omedelbar måltider till hands. Exakt. Föreställ dig att välja ingredienser och få det tillagat direkt. Det skulle spara så mycket tid. Men skulle det inte tappa glädjen att laga mat? Bra poäng. Matlagning kan vara en kreativ och social aktivitet. Kanske kunde vi fortfarande laga mat hemma för speciella tillfällen. Ja. En balans mellan bekvämlighet och glädje att laga mat låter perfekt. Lektion 11. Navigera vägbeskrivningar. Hej Anna, jag gick vilse när jag försökte hitta kaffet. Kan du hjälpa mig med vägbeskrivningar? Säker. Gå rakt fram i 2 kvarter och ta sedan vänster vid trafikljusen. Jag förstår. Vad kommer jag att se efter att jag svängt vänster? Du ser parken på höger sida och kaffet ligger bara lite längre ner. Det låter lätt.
Är det en populär plats? Ja, det är ganska populärt för sina bakverk och kaffe. Perfekt. Jag skulle kunna använda en god kaffe efter all denna promenad. Definitivt. Och uteserveringen är härlig om vädret är fint. Jag ska ha det i åtanke. Går du ofta dit? Jag försöker besöka minst en gång i veckan. Det är en trevlig plats att koppla av. Låter som en plan. Jag ska kolla upp det nu. Lektion 12. Val vid gryningen av en ny era. Morgon Anna, jag reflekterade över hur dessa val gjorde hela skillnaden i början av 2000-talet. Det är en intressant tanke. Vilka val syftar du på? Jag menar beslut inom teknik och globalisering som format vår värld. Absolut. Internets framväxt förändrade kommunikation och handel. Ja, och det öppnade möjligheter för samarbete över gränserna. Det gjorde det verkligen. Framsteg inom förnybar energi är också avgörande för vår framtid. Jag håller med. Dessa val är avgörande för att bekämpa klimatförändringarna. Definitivt. Vi måste prioritera hållbarhet i vår vardag. Det är spännande att tänka på hur våra val idag kommer att påverka morgondagen. Ja. Varje litet beslut kan leda till betydande förändringar över tid. Låt oss fortsätta att göra välgrundade val för en bättre framtid. Lektion 13. Viktiga anteckningar. Hej Anna, jag tar anteckningar inför vårt kommande projekt. Finns det något annat jag bör tänka på när jag förbereder mig? Det är en bra idé. Se till att inkludera deadlines för varje uppgift. Bra poäng. Jag lägger till dem i mina anteckningar. Hur är det med teamroller? Ja, det är viktigt att tydliggöra roller. Alla borde veta sitt ansvar. Rätt. Ska vi schemalägga regelbundna incheckningar för att spåra framsteg? Absolut. Veckovisa incheckningar kan hjälpa oss att hålla koll och lösa eventuella problem. Jag ska notera det. Vad mer tycker du är viktigt? Kommunikation är nyckeln. Vi bör uppmuntra alla att dela idéer och funderingar. Definitivt. En samarbetsmiljö leder till bättre resultat. Exakt. Jag är spänd på att se hur vårt projekt utvecklas. Jag också. Låt oss se till att hålla allt organiserat. Lektion 14. Utforska naturen. Morgon Anna, jag kan inte vänta med att utforska fler naturliga vattenkällor i sommar. Snart. Det låter som en fantastisk plan. Vilka platser funderar du på? Jag funderar på att besöka några lokala sjöar och floder. Bra val. Sötvattenställen är perfekta för avkoppling och simning. Definitivt. Jag älskar tanken på att paddla kajak på floden också. Det skulle vara så kul. Har du provat det tidigare? Ja, några gånger. Det är ett spännande sätt att uppleva naturen. Jag vill gärna gå med dig. Att utforska naturen tillsammans låter som ett fantastiskt äventyr.
säkert. Låt oss planera en weekendresa för att njuta av naturen. Lektion 15. Förberedelse för ett äventyr. Hej Anna, bra. Låt oss göra en lista över saker vi behöver innan vi ger oss ut på vår resa. Absolut. Vad ska vi börja med? Vad sägs om väsentligheter som kläder och toalettartiklar? Bra idé. Vi bör även inkludera solskyddsmedel och hattar för solskydd. Ja, definitivt. Och vi kan inte glömma snacks för resan. Rätt. Hälsosamma mellanmål kommer att hålla vår energi uppe. Vad sägs om vatten? Bra poäng. Vi borde packa påfyllningsbara vattenflaskor också. Ska vi ta med någon utomhusutrustning? Ja. En första hjälpenlåda och en ficklampa kan vara användbara. Utmärkta förslag. Vad sägs om spel för lite kul på kvällen? Perfekt. Vi kan ta med kort eller ett brädspel. Lektion 16. Spelmedvetenhet. Morgon Anna, jag tänkte på hur mycket du kan spendera på kasinon. Det är ett viktigt ämne. Spel kan vara beroendeframkallande och folk bör vara försiktiga. Exakt. Att sätta en budget innan du går är väldigt viktigt. Ja, att ha en gräns kan hjälpa till att förhindra överutgifter. Vad mer bör vi tänka på? Det är också klokt att ta pauser när du spelar för att undvika att tappa tidsuppfattningen. Bra poäng. Jag har hört att vissa tycker det är bra att ta en promenad. Definitivt. Dessutom kan att hålla sig medveten om dina känslor hjälpa till att hantera driften att fortsätta spela. Jag håller med. Det är avgörande att njuta av upplevelsen utan att känna sig pressad att vinna. Exakt. Ansvarsfullt spelande är nyckeln till att ha kul samtidigt som du är säker. Lektion 17. Det mystiska samtalet. Hej Anna, hörde du om kvinnan som fick ett samtal från en man på telefonen? Nej, vad hände? Mannen berättade för henne vart hon skulle behöva gå för att få sin gåva. Det låter spännande. Var det en bluff eller ett riktigt erbjudande? Vad jag hörde var hon till en början skeptisk, men bestämde sig för att kolla upp det. Smart drag. Det är alltid bra att vara försiktig med oväntade samtal. Exakt. Hon gjorde en del efterforskningar innan hon begav sig till platsen. Det är klokt. Fick hon reda på om det var legitimt? Ja. Det visade sig vara ett reklamevenemang för en ny produkt. Det är intressant. Jag hoppas att hon gillade evenemanget. Det gjorde hon. Det är en bra påminnelse om att vara alert men ändå utforska möjligheter. Lektion 18. Nyckelalternativ. Morgon Anna, jag missade den där sessionen om produktivitet förra veckan. Har du något emot att dela med dig av några viktiga takeaways? Inte alls. En viktig punkt handlade om att sätta upp tydliga mål. Det är avgörande. Hur brukar du sätta upp dina mål? Jag gillar att använda smartkriterierna specifik, mätbar, akivable, relevant och timebound. Jättebra metod. Vad diskuterade de mer?
De betonade vikten av att prioritera uppgifter utifrån brådska och vikt. Det är vettigt. Det hjälper till att undvika att känna sig överväldigad. Exakt. De nämnde också att ta regelbundna pauser för att öka fokus och kreativitet. Jag håller med. Pauser kan verkligen fräscha upp ditt sinne. Slutligen föreslog de att man skulle använda verktyg som att göra listor och kalendrar för bättre organisation. Det är bra tips. Jag kommer definitivt att implementera dem för att förbättra min produktivitet. Lektion 19. Idrott och kultur. Hej Anna, jag läste om hur sport är en viktig del av den nationella kulturen i Kanada. Det är intressant. Hur speglar idrotten de normer och värderingar som finns där? Ja, sporter som hockey och lacrosse är djupt rotade i den kanadensiska identiteten. Absolut. De visar upp lagarbete, motståndskraft och gemenskap. Exakt. Men den mest intressanta delen är hur idrottsevenemang sammanför människor med olika bakgrunder. Ja. De skapar en känsla av enhet och stolthet över nationen. Och de kan också främja viktiga sociala frågor, som inkludering och mångfald. Det är en bra poäng. Sport kan vara en kraftfull plattform för förändring. Det är fascinerande hur mycket inflytande idrott har på kultur och samhälle. Lektion 20. Resa med föremål. Morgon Anna, jag tänkte på vårt kommande flyg. Kan vi ta med oss våra snacks på planet? Ja, det kan vi. Men vi måste kontrollera flygbolagets riktlinjer först. Bra idé. Behöver vi gå igenom säkerheten igen med våra snacks? Vanligtvis, ja. Säkerhetskontrollerar allt, speciellt vätskor och skäller. Jag förstår. Så vi bör packa våra snacks på ett sätt som gör dem lätta att inspektera. Exakt. Det är bäst att förvara dem i genomskinliga påsar. Vilka snacks tänker du ta med? Jag funderar på granulastänger och lite frukt. De är hälsosamma och lätta att packa. Bra val. Jag tar med lite nötter och torkad frukt. De är perfekta för resor. Den här resan kommer att bli kul. Låt oss se till att vi har allt organiserat. Lektion 21. Musik runt om i världen. Hej Anna, jag har funderat på hur i olika länder finns människor som gillar att lyssna på musik. Det är så sant. Musik förbinder verkligen människor över kulturer. Vilka genrer tror du är populära över hela världen? Nåväl, popmusik verkar ha ett stort anhängare överallt. Det är catchy och relaterbart. Absolut. Men jag tror också att traditionell musik spelar en viktig roll för kulturell identitet. Ja. Varje land har sina unika ljud som berättar historier om dess historia. Exakt. Som rytmerna i afrikansk musik eller melodierna i indisk klassisk musik. Och glöm inte musikfestivalernas inflytande. De för samman människor från olika bakgrunder. Ja. Festivaler som Coachella eller Glastonbury visar upp olika talanger.
Det är fantastiskt hur musik kan överskrida språkbarriärer och främja kontakter. Lektion 22. Medborgaransvar. Hej Anna, jag har reflekterat över hur vårt allmänna intresse beror på privat karaktär. Det är en djup tanke. Hur tror du karaktär formar medborgerlig plikt? Ja, individer med stark karaktär känner ofta ett större ansvar gentemot sitt samhälle. Exakt. Familjeband och grundläggande rättvisa spelar en avgörande roll för att uppmuntra medborgerligt engagemang. Ja, när människor prioriterar sina familjer ger de ofta den omsorgen till sina grannar också. Och det är intressant hur oräknade och ohedrade ansträngningar fortfarande kan göra stor skillnad. Absolut. Många människor bidrar till samhället på sätt som går obemärkt förbi. Det är en påminnelse om att varje liten åtgärd räknas till att bygga ett bättre samhälle. Rätt. Vi borde fira de bidragen oftare. Lektion 23. Karriärval. Morgon Anna, har du någonsin tänkt på olika karriärsvägar? Definitivt. Det finns så många alternativ där ute. Vilka karriärer intresserar dig? Jag tror att det skulle vara fantastiskt att vara veterinär. Du kan ta hand om djur och hjälpa dem att läka. Det är ett utmärkt val. Jag älskar djur också. Vad skulle du annars tänka på? Om jag skulle vilja laga mat skulle jag kunna bli kock. Att skapa läckra måltider låter givande. Absolut. Matlagning är ett underbart sätt att uttrycka kreativitet. Hur är det med dig? Några drömkarriärer? Jag har alltid velat bli lärare. Att dela kunskap är så tillfredsställande. Det är inspirerande. Lärare formar framtiden, och det är en så viktig roll. Lektion 24. Reflektioner i en bubbla. Hej Anna, jag känner ofta att jag samtidigt är utsatt för världen men ändå avstängd från den. Jag förstår den känslan. Det är som att vara i en bubbla som svävar över allt. Exakt. Ibland berövar det mig verkliga kopplingar och upplevelser. Det kan vara utmanande. Vad tror du orsakar den känslan? Jag tror att det är en blandning av teknik och våra snabba liv. Definitivt. Sociala medier kan skapa en falsk känsla av anknytning. Ja, det är överväldigande ibland. Jag vill bli fri från den bubblan. Det är ett jättebra mål. Har du funderat på sätt att göra det? Jag funderar på att spendera mer tid utomhus och engagera mig i mitt samhälle. Det låter underbart. Naturen kan vara så jordnära. Jag håller med. Det kan hjälpa mig att återknyta kontakten med min omgivning. Dessutom kan träffa nya människor berika dina livserfarenheter. Definitivt. Jag är exalterad över att utforska denna nya väg. Lektion 25. Omfamna din inre artist. Morgon Anna, jag har funderat på att omfamna min egen inre artist också. Det är fantastiskt. Alla har kreativitet inom sig. Jag är säker på att du kommer att njuta av resan för att upptäcka din konstnärliga sida. Absolut. Vilken typ av konst är du intresserad av att utforska?
Jag vill testa att måla och kanske till och med lite digital konst. Bra val. Målning ger så mycket uttryck. Ja, och digital konst kan vara riktigt rolig och mångsidig. Har du satt upp några mål för din konstnärliga resa? Jag skulle vilja skapa ett stycke varje vecka för att hålla mig motiverad. Det är en gedigen plan. Konsekvens är nyckeln till förbättring. Jag håller med. Jag kan inte vänta med att se hur mina färdigheter utvecklas över tiden. Lektion 26. Kundcentrerad strategi. Hej Anna, jag har funderat på hur vi kan vara mer kundcentrerade i vår tjänst. Det är ett bra fokus. Vilka idéer har du i åtanke? Jag tror att tillhandahållande av exceptionell service bör vara vår högsta prioritet. Absolut. Nöjda kunder kommer sannolikt tillbaka och rekommenderar oss. Exakt. Vi skulle kunna implementera feedbacksystem för att bättre förstå deras behov. Det låter smart. Direkt feedback kan hjälpa oss att förbättra oss snabbt. Det skulle också vara fördelaktigt att utbilda vår personal för att hantera förfrågningar mer effektivt. Ja. Välutbildad personal kan skapa en mer positiv upplevelse för kunderna. Jag tror att personlig service också kan göra stor skillnad. Säkert. Att komma ihåg kunders preferenser kan förbättra deras upplevelse. Låt oss brainstorma fler idéer om hur vi kan engagera oss med våra kunder. Lektion 27. Granska kontrakt. Morgon Anna, jag har gått igenom kontraktet vi fick från leverantören. Åh, verkligen. Vad tyckte du om det? Jag märkte några termer som kan behöva förtydligas innan vi fortsätter. Det är viktigt. Vilka avsnitt är du bekymrad över? Leveranstiderna verkar lite vaga. Vi behöver mer detaljer. Definitivt. Tydliga tidslinjer hjälper oss att hantera våra förväntningar. Dessutom skulle betalningsvillkoren kunna definieras bättre. Håller med. Det är viktigt att veta när betalningar ska ske för att undvika förvirring. Jag tycker att vi borde boka ett möte med leverantören för att diskutera dessa punkter. Bra idé. Öppen kommunikation kan förhindra missförstånd senare. Jag ska skriva några frågor till vårt möte. Detta kommer att hjälpa oss att vara förberedda. Lektion 28. Pliktens hus. Hej Anna, jag har funderat på vilket ansvar vi tar på oss i livet. Ibland frågar jag mig själv varför huset är redo att överväga att överge sina plikter. Hej John, det är en intressant tanke. Vad menar du med huset? Jag syftar på våra hem, våra familjer och de roller vi spelar inom dem. Ibland känns det som att de är redo att ge upp när det blir tufft. Det är ett djupt perspektiv. Det är sant att utmaningar kan få oss att ifrågasätta våra åtaganden. Har du upplevt det i ditt liv? Ja, definitivt. Under stressiga tider känner jag mig ibland överväldigad och undrar om jag hinner med allt. Jag kan relatera till det. Det är lätt att känna sig belastad av ansvar. Vad hjälper dig att övervinna dessa känslor? Jag tycker att det hjälper att ta ett steg tillbaka och reflektera över vad som verkligen betyder något. Det är viktigt att påminna oss själva om vårt syfte.